Hej, Marcus på Byggole här. Idag ska vi ta reda på lite mer om Byggoles solceller. Häng med! Berätta lite om vart vi befinner oss nu. Idag befinner vi oss på vår anläggning på Värmdö. Och vad har vi framför oss här? Här har vi en solcellsanläggning på 271 stycken solceller som vi monterade i april 2018. Hur mycket energi utvinns det på solcellspanelerna vi har per anläggning? Per anläggning är det på Värmdö cirka 70 000 kilowatt och på Nacka som är något mindre ligger vi på 65 000 kilowatt på ett år. En sån här molnig dag, hur mycket energi utvinns det då cirkus av anläggningen? Cirka hälften, en 200-300 kilowatt på en dag. Kan du berätta lite om bergvärmeinstallationen i Nacka? I Nacka har vi installerat en bergvärmeanläggning ihop med solceller för att vi var nyfikna på att se hur mycket energi vi kan spara. Energin har gått upp. Vi har stora lokaler som vi ska kyla ner när det är varmt framför allt. Vi installerar bergvärme för att få både värme och kyla. Vad tycker du i allmänhet om solceller som energibesparing? Ja, för att vi ska kunna uppnå våra klimatmål här i landet så är det här en enkel lösning för alla i princip, både företag och privatpersoner.